Ja, vi fick lite små korta slow motion clips där. Eftersom jag råkar spela in allt i slow motion nu. Men ja, nu är vi en trucker med Abedank motherfucker. Trucker motherfucker med Abedank motherfucker. Ja. Ja, som jag försökte säga förut. Han har också Rockford högtalare, men de funkar bättre än Abbes som vi lyssnade på sist. Ja, tror jag. Vad är det för joystick då? Det är typ plogbladet. Det ramlar ju här. Ja, men får jag hålla dig när vi svänger? Ja, nu är jag med i en Trucker Life här. Alltså fan vad coolt det här är, eller? Skitsnyggt det. Panty dropper. Ja, det där får du ta med Tim. Panty är en dropper. Tim är en panty dropper menar jag. Nej. Åh, jäklar. Ja, nu får ni hänga med. Ni får hänga med på när vi ska hämta grus och grejer. Ja, det är det. Trucker life som sagt. Och trucker life. Och kör life. Trucker life och kör life. Du ska aldrig mer svetsa, du ska bara vara med mig. Ja, det här är mitt nya liv nu. Händer alltid något nytt. Ja, det är helt sjukt här faktiskt. När man hänger med Abedunka här, så det är alltid någonting som händer. Han har semester. Han bestämmer sig för att jobba för att det regnar. Ja. Galning. Det är att när man är trucker så måste man lyssna på countrymusik. Nu tappar jag något här. Countrymusik, oh, for all the trucker. Oh shit. Men det, kan du spänna upp kroppen lite du som tränar? Ingen stadga i ryggen eller? Jag är bara en liten grönsak. Sesam, öppna dig! I told you so. Jävla backe. Men det är ingen backe eller lite rätt. Så jävla slut. Vad ska vi hämta för sorts grus då? Sammekross 063 va? 063? Någonting kross. Någonting kross. Jävlar, är det drifting eller? Ja, det var en jävla fin driftingbana. Ja, jäklar det. Rök man skulle ha lagt. Det kunde vara slut här. Ja, typ. Här får man max köra 20 km i timme. Det här var fan coolt. Det här är ju lite berget. Är det? Ja. Så de river ner där på berget? Nej, de spränger. De spränger på berget och sen så krossas det och så får man det. Det är olika fraktioner. Är det en kross eller som står där? Ja, en liten efterkross. Coolt! Kolla jävlar, där är han! Nu jävlar, fyller han skopan. Legendar. Kan han lägga upp det här på ditt flak? Amen. Jag tror inte man får gå ut här, det är så här riskgrej. Jävlar! Kolla! Vad är det? Nu, vi välter oss. 6,5 ton. 6,5 ton. Va? Displayen. Vart känner du? Det står ju 6,5 ton. Där borta. Åh, då ska vi se vad han lastar på nu. Kan vi ta han ett till skottag. Tom. Hur mycket får du ta då? Så där jag väger, jag får väga 32. Väger 30 eller något, men jag vill knappa på lite. Det gick fort. Det blir bra. Vad sa du? Förstår varför jag kör grävmaskin, det här är bara kul typ, ett varv. Ja, det blir ju lite långt tråkigt. Men någon måste göra det med. Mm. Så är det. Faktiskt, faktiskt, faktiskt. Men någon gång åkte du på det. För det råkar erbjuda mig. Så är det. När man inte vill vara ledig. Det är så jävla regnigt, inte ens kul att vara ledig. Det är sant, det är sant. Nu ska vi vägas. På en liten smal, jätteliten våg.
Spännande, spännande. Shit. Ja, bebränna Karlsson. Detsamma. Uh-oh. Tack så jättemycket. Hej. Oj, oj. Ja, precis då. Det sjuka är ju att det är precis vid våran lokal allt grus ska av. Arkö bostad eller någonting. De ska ju bygga massa nya lokaler här. Så att, ja, då är det såklart Abedunk som ska, oh, jävlar, som ska leverera gruset. Är det här du ska provgräva också? Ja, här. Man ska provgräva här också. De har ju tagit in mig också för att vara konsult och visa konsultar lite. Hur man gräver. Och lyfter grejer med grip, för det är min sak. Jävlar, kolla om mina skor är kvar. Sjukt. Då ska vi ta sig skorna här inne. Så skulle man lämna dem här. Fan. Då är frågan vart spaden är då. Jag kommer inte ha 100 år att tömma den här skiten. Jaha. Man kanske tippar hela istället. Oj, jävlar! Jävlar! Nu är tippning på gång! Det var ju inga problem. Jag trodde man ska stå med spad helvete och i 3 år att det skulle komma en grävmaskin och fixa, men jag hade ju värsta jävla tippen och... Och kan vi hämta nästa last då? Woohoo! Bra jobbat, Abbe Bakelitrat. Abbe Bakelitrat. Det är städning på gång också. Måste blåsa av grejerna. Jajamän, har du lust att komma och lasta mig lite? Jo, jag är på väg. Tack så hjärtligt mycket. Det här var ett till. Okej. Okay. Det är FB hela tiden, den där kameran. Abdullah Dank, kom. Abdullah Dank, kom. Bakelitdank. Kolla här då! Hitta en annan youtuber, vad heter din kanal? Gurkan. Gurkan? Gurkan! Han filmar sån här, det är ascoolt alltså. Hans kanal är mycket större än våran, så... Ajajaj! Bröd! Jag är så jävla trött på mig i surfing alltså. Varenda jävla gång alltså, jag orkar inte. Och tillbaka 2 gånger nu, det har varit broöppning båda. Och när vi kommer bort dit, så kommer vi på bro vid nästa jävla bro också. Jajamän! Tjena Fransson! Ja, jag bara tippa lite. Ja, jag måste vara med och se till här så han får på. Han tippar på. Tack om jag packar!
Det är helt otroligt alltså. En bro till nästa bro. Står vi vid nästa bro? Fy fan. Det där är ett truck i livet. Det säger det här vet du. Jag ska fan bara köra grävmaskinen här efter alltså. Oj, oj, oj. Jävla Göta kanal, jävel. Jävlar. Nej, var du stopp, var du stopp, var du stopp. Det hade passat dig att åka runt och klippa gräs. Ja. Vi har fått igång ploppisarna här också. Som ni ser. Ploppisarna. Vad heter de då? Poppy. Ja, Poppy. Vart fan ser du? Jag tror det heter Ploppis. Floppy. Står han redo den här gången? Han väntat på oss. Hej då, Gurka! Eller in mot ifrån Sörping när jag ska vika av ju. Broöppning nummer 3. Hej Sörping. Han älskar sitt truckliv. Ja, då så. Titta! Jag vill slå dem skiten, men jag ringde och styrde av det här skiten med dem. Va? Lugne! Gå på timme! Han kör. Det är lunch. Svinhungrig. Jag har kört fram och tillbaks 100 gånger. Nu ska vi köra mer. Han fick mer jobb helt plötsligt. Men ja, min lokal är precis här, så vi passar på att ta lite lunch här och så kollar vi till hur det går. Alltid kul med en liten update. Där, gamla goda, tuckling med lis. Den här jävlar börjar slipa något ordentligt. Ja, han har kommit långt. Bränt, han styr maskinen med den där lilla. Ja, det ser ut att bli skitbra. Men som sagt, jag vet inte, han var upptagen nu så jag vill inte fråga för mycket. Men det verkar som att han har typ ruggat upp allting nu. Förut så såg det ut som att han hade typ polerat lite. Men I don't know. Vi får se. Vi kommer uppdatera er. Vi får ju alltid hänga med på alla roligheter. Nu ska vi tröcka igen med Abbe Bakelitrat. Abbe Bakelitrat var det? Abbe Bakelitrat! Ja, ni förstår att när man är en trucker så här, då är det ju inte bara att tuta och köra hela tiden. Man måste ju ha så här vilotid och rast och någonting och någonting. Det är ju någon slags kort eller något kort som man stoppar i maskin. Och då känner den av och så loggar den allting. Så man bryter mot det där, ja, vad kan hända då Abbe Dunk? Får man böter. Ja, då får man böter. Och polisen. Av polis också. Ja, alltså det gäller ju att sköta sånt. Så att han satt ju någon rast nu medan vi gick åt. Men vi har tydligen jäkligt snabba för det är 13 minuter kvar. Mm. Innan 30. Vi får åka av 30 minuter. Så nu blir det TikTok och gubbvila. Mm. Så får ni hänga på sen när vi hämtar. Vad ska du hämta den här gången? 04, stenmjöl. Nu ska vi hämta stenmjöl. Ja, skriv upp det. Det är bra. Jävla snackar vi här. Jag vill snacka skit. Det är fan kraft i dem där. Satan, kan ni fatta typ ett sånt last är typ 9 ton. Den tar liksom ingenting. Hoppa av, baby. Massa vikt. Ska han platta till lite? Ja.
Jävla eländet med att ta sig upp och försöka ta sig skorna. Det är så jävla högt upp. Som en jävla säl. Aj! Ja, där. Måste man lägga skorna här. Så. Ah! Ah! Den har ju skitvass att stå på. Som en kvinna kanske. Nu är det inte lätt det här. Jag är ingen trucker, motherfucker! Jävelskap! Hejdå, gurka! En annan sak som är väldigt viktig när man är trucker, så att säga, det är att man måste hälsa på alla lastbilar man åker förbi. Som man känner. Du har hälsat på varenda jävla lastbil igen. Känner du alla, eller? Du måste åka. Ja. Jag är på väg mot Mogauta. Så här kommer en lastbil till, du måste hälsa på den. Jag vet inte vem det är. Va? Jag vet inte vem det är. Det är första gången. Det är det bästa att jag hälsar då. Tjena, tjena. Satsa här med kaffekoppen. Åh, jäklar. Jag börjar bli hungrig igen. Åt ju nyss. Jag är hungrig igen. Jag är en trucker, motherfucker, för helvete. Det är ju... Ja, jag förstår varför lastbilschaufförer tycker om att prata. Man sitter liksom bara åker aslångt fram och tillbaks. Hade inte Abbe, hade inte jag varit här nu, så hade jag suttit helt tyst. Då hade jag velat prata med någon. Då hade han ringt upp mig och tjötat. Så ja, man blir tjock om man pratar mycket. Nej, alla behöver inte vara så. Jag skojar bara. Bli inte arga på mig nu. Alla blir buttered. Jävlar, jag är på en ny destination här. Här byggs det radhus. Här ska vi droppa grejer. Ja, han är ju som mig. Jag lyfter grejer med gripen. Det kan jag också göra. Det vet ni ju redan. Duktig du är. Ordning på dig. Jag har precis vaknat upp från en gubbvila. Vi var ju där och dumpade av det och sen somnade jag på typ en sekund efter det. Svitrött. Ja! Och lastbil var ju kul. Du har varit vaken ganska länge då. Ja, jag har klarat mig länge. Försökt i alla fall. Det var skönt, så känner jag mig nyvaken igen. Vi ser om jag somnar om, uppdaterar er. Ja, om ni undrar varför jag ligger så här, för att jag har ont i ryggen nu. Så jag har slängt ut mig. Slängt ut dig, sträckt ut dig heter det. Hur går det med Sverige egentligen? Jag visste att du skulle kommentera det. Kanske om du ska söka vid SFI. Nej, så får man inte säga på YouTube. SFI-kurs 2024, sökes. Klapp, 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 klapp. Så jävla trött i skallen. Det är helt slut! Jag har bara suttit här. Det här har vi fan blåljus. Cool. Det är upp i luften. Är det långfilm eller? Ja. Helvete, det var ju ashögt upp jämfört med det här. Jag tyckte det här var högt. Lastbilar blir så jävla stora när man kommer ut. Så sitter man här så bryr man sig inte. Fan vad stor maskin ass. Skapligt jävla gasavrör då. Jävlar. Här är ju någon som kan svetsa. Den här skopan är slut, säger han. Jag har ju kört 3 miljoner ton, men... Det är ju precis svetsat det här. Jag bröt det där hela botten. Jävlar i helvete. Så det där är inte roligt. Fy... Fan. Bara värma på. Oj! Jävlar miljoner. Fan, flexer den där.
Det här är fan inte roligt om man ligger sträng efter sträng efter sträng efter sträng. Okej, så det blir skitkul att åka runt lite i lastbilar och ha sig där. Men nu är vi i alla fall på utflykt. Vi är på väg till Ljungby, till Sjöberg Motorsport. Vi ska plocka upp André Halihas topplock som är nyfräschad och fixad och nygjord. Så vi kan passa in turbon som vi påbörjade sist då. Men ja, vi ses på vägen. Eller vi ses där. Vi får se vägen med nu. Så nu är vi framme hos Sjöberg Motorsport. Det är alltid uppe i ansiktet. Det är jag. Det är bara jag. Tänk att det är jag som står där. Kolla vilken cool maskin han har. Största hammaren. Eller det. Kolla. Här knappar man lite så här grejer och så. Till cool maskin. En extra knäck på. Och så är det lite extra knäck där också. Han lyckades chilla fast sig mellan två träd. Ska se om jag hittar det här klippet och lägga ut här. Det här är alltså en CA18 fan om nu heter. Så sitter det S13 va? Det här är storlek 41. Det är svin liten. Det är bebis. Nu har vi hämtat toppen och vi är på väg hem igen. Vi ska stanna till och äta buffé. Vad var det? Rosgård. Rosgarden, thai-buffé, så heter det. Han har ju jävla takräcken sitter här uppe, så det låter ju fan som han sitter i ett UFO och flyger runt. Ja, så låter det typ. Atrihalliha. Jag sitter och laddar upp dagens video, tisdagens video då. Han kör bil, tjov, han snott bil. Så snart klart. Nu är täckning upp och ner överallt. Så inte lätt, inte lätt. Men det är snart klart så får ni se den videon också. Vi fick ge oss lite lunch. Jag har varit jättemätt. Hamnade i matkama. Så kan jag sova lite nu. Få med min lilla gubbvila. Underbart. Ja, halvvägs hemma är vi i alla fall. Så att vi är snart hemma igen och då ska det pangas ihop grejor. Nu är vi ute i skogarna. Hos skogarnas konung. André Halihá. Så nu ska det skruvas Supra. Vi ser hur det går för honom. Han har nog redan börjat. Jag var tvungen att åka hem och fixa lite grejer emellan. Full fokus. Hallå kompis. Hallå kompis. Are you tighting? Yeah. Oh, beautiful. Beautiful. Hur många newton drar du nu då? 60. 60 newtonmetras. Och nästa steg? 80. 80 newtonmetras. Och sen? Och sen drar vi fullt och lite till. Fullt och lite till? Ja. Nu sitter det så. Toppen är toppen dragen. Okej, hur hårt ska de här dras då? 20 newton. 20 newtonmetras. Alla överfall. Oj vad många. Roligt att skruva. Ja. Se så, se så! Oj, ingen fokus.
Hallå, fokus. Fokus. Och nu måste man på lite klet här på de yttre överfallen. Annars läcker det olja. Ja. Och det vill man icke. Nej, det blir skit. Då ser vi vilken smörja du har med på. This is the absolute best. Svart, inget jävla orange. Exakt, svart. Och så lite olja där också såklart. Så att det smörjs i mitten då. Grindrör. On. Ja. Det där. Jävlar, är det ringspärr eller? Ja, kör som alltid. Ja. Ni förstår att han brukar envisa som en vanlig ringnyckel. Och så sitter han och... Ja, du ser så här blir det med de här, så vi ändå gör så här. Hoppa! Så där ja, turbina sitter på sin plats. Fan vad fint alltså. Finns inget fräschare än en ny turbo. Nice. Nu är han igång med sina specialverktyg här. Det var bäst. Kolla här nu. Titta. Det har aldrig gått med sån där jävla... Blup. Titta. Sviker aldrig. Men vart drog du den då? 80. 80 newtonmeter. 79 på papper. Nu jävlar börjar det se ut som en morot här. Pappa Lilja hamnar i arbete också. Åkte på lite jobb. Fick inte ta det lugnt. Lilja sätter honom i jobb direkt. Lilja Lilja. Lilja Lilja. Alltså hörni, hur sjukt bra blir inte det här? Alltså det, golvet blir helt magiskt. Det är 3 steg kvar nu då. Och tills att de är helt färdig polerade, eller man ska säga. Men kolla på det här. Alltså ni ser ju, visst det är svårt att få det på kamera just nu. Men det börjar bli väldigt blankt och fint här i kring. Och där borta håller de ju på då fortfarande. Och som sagt, 3 steg kvar. Tills att de är färdiga. Och man ser ju där borta, alltså det bara glänser om golvet redan nu. Så ja. Det blir ju showroom deluxe här inne nu. Alltså det är sjukt bra. Det är så jävla fint. Vilka grabbar. Man bara krigar på här. Alltså hörni, jag var väg åt lite lunch, kom tillbaks nu. Nu har de 2 steg kvar att köra, alltså ni måste se det här. Alltså det är helt otroligt. Ser ni vad det glänser eller? Och då är det 2 steg kvar plus någon behandling som sen också ska poleras. Alltså syk! Kolla här vilken jävla legend vi hittar från ingenstans. Precis bredvid mitt garage jag håller på. Trucker motherfucker och... Vad fan heter de där? Grävmaskin motherfucker. Galning. Kolla. Han hämtar sin maskin hit. Ja! Nu är tillbaka här igen. Ses på tuben som du ses brukar säga. Ses på tuben, ja. Vad gör du då? Ska du ta din jävla semester eller? Jo. Jag ser färdigt. Det. Du jobbade 3 dagar nu. Ja. På semester. Jag kan väl leda 3 dagar sen igen. Jag har ju 2,5 veckor kvar semester av 5. Du är galen man. Mycket. Det är bra? Ja. Det är bra. Hur går det för dig? Hur går det med ditt förbannade golv? Du, det blir så jävla bra. Ska du veta. Alltså, det är helt sjukt. Det är ett showroom där inne nu. Showroom. Jag lovar dig. Alltså, showgarden är nästan. De har lagt någon grej på nu. Ja. Så ska de polera också. Ja, helt klart idag. Ja.
Fan vad fett! Hörrni, stort tack för att ni kollar på den här videon. Vi ska göra massa grejer nu i helgen som kommer. Så att nästa video vill ni bara inte missa, för vi ska åka på drag race grejer på Mantorp. Och jag kanske får åka med i en sån där jättesnabb bil. Jag vet inte vad de heter. Men det vill ni i alla fall inte missa. Och såklart kommer vi börja att flytta över alla grejer igen och ställa upp allting. Och vi har ju ett företag nu som kunde komma ganska så direkt och bara fast lyftarna. Vi ska bara få svar vart vi kan sätta dem. Men han hade en kille som skulle kolla där med. Så ja, det blir ju skitbra det här. Det är på gång. Och ni kommer få se slutresultatet i nästa video. För de är inte helt färdiga ännu. Och jag måste åka och börja redigera den här videon nu. Men det kommer bli galet det där golvet. Fy fan vad häftigt. Men i alla fall, stort tack för att ni har kollat. Glöm inte gilla, prenumerera och kommentera någonting. Så ses vi till nästa video. Tack ska ni ha. Hej!